Jag ska bryta ut A ur det här uttrycket. Jag undersöker först om det är möjligt. och Jag ser att samtliga termer innehåller ett A, så det går alldeles utmärkt. Så då tar vi och bryter ut det. och Kvar här i första termen blir en trea. Och kvar i andra termen blir ett B. och Kvar i tredje termen blir ett A. Så där.